Här kommer ett litet knep du kan använda om du någon gång i livet skulle bli monopolist. Så att i stort så går tricket ut på att du kan sätta olika pris för samma vara för olika slags kunder. Så på det här sättet så kan du ytterligare öka dina vinster. Så vi ska se här hur man i praktiken bär sig åt. Så säg nu att vi har den här tjänsten. Du driver något företag som hyr ut de här privatlärarna. Och så har du den här efterfrågekurvan. Någon har sprungit ut i samhället, kikat vad folks betalningsviljor ser ut. Och så har datorn tagit fram efterfrågekurvan. Och eftersom du är ensam på marknaden så är det här också efterfrågan på just dina tjänster. Så att ur det här så kan du då ta fram marginalintäkterna. Då vet vi att den börjar då i samma punkt som efterfrågekurvan. Men den faller dubbelt så brant. Va? Så att säga att den här marginalintäktskurvan ser ut någonting sånt där. Lite grovt. Och så har du också dina marginalkostnader. Så att säga att de... Ja, inte vet jag hur de ser ut. Det får man ju mäta då i praktiken. Så att den här monopolisten, om den här människan vill maxa sina vinster, så ska man alltså hyra ut så här många läx- eller privatlärare. Och varje tjänst ska kosta så mycket. Så du hyr ut 8 stycken för 180 euro styck. Det gör att dina vinster kommer maxas. Men kom ihåg här att här kostar ju alla tjänster exakt lika mycket. 180 euro. Fastän det är så att det finns ju folk som är redo att betala mycket mer än så. Men också mindre än så, va? Så du kan komma ihåg det här med priseffekt och mängdeffekt. Att i princip här så skulle det ju... det skulle ju vara bra att liksom hyra ut ytterligare en lärartjänst här, den nionde. Då skulle vi sälja mer. Det blir den här mängdeffekten. Men det fanns ju också en priseffekt. Att för att sälja den nionde enheten så kan vi inte sätta priset 180. Utan vi måste sänka priset för att locka in den här nionde köparen. Men det innebär ju också att då måste vi sänka priset på alla de här första tjänsterna, va? Det var så vi resonerade när det var monopol. Men om du nu tänker att du kan diskriminera så att olika slags kunder får betala olika mycket för samma tjänst, då skulle du egentligen kunna säga att okej, de här 8 första som köper, de får betala 180 per privatlärare. Men den här nionde människan här, han eller hon kan komma undan och betala lite mindre, va? Så att du säljer mer men du sänker inte priset på de tidigare enheterna. Det är det som är prisdiskriminering. Så att då gäller det bara att hitta här. Var ute i ditt liv är det situationer där människor får betala olika mycket för exakt samma sak? Jo, ett sätt är ju till exempel, här gick jag ut i Åbo. Kemtvätt och frissan här, va? Nu vet jag inte riktigt om det sägs, om det är så, men man brukar säga att tjejer tvingas betala lite mer än killar. Till exempel när de klipper sig här, va? Så egentligen så är det ju samma tjänst. Man får håret klippt, men kvinnor betalar mer än herrar. Samma sak på kemtvätten. Du ser, om en kille går in med gäng herrskjortor här, så kostar det då 40 euro styck. Men damskjortorna här är dyrare, va? Så att samma tjänst, men man måste betala olika mycket. Eller på flyget. I princip så är det ju ingenting som skiljer business class från vanlig class, va? Man sitter en meter längre fram bakom ett skynke, men ändå måste man betala. Det kan ju vara liksom dubbelt så dyrt. Man får ett glas champagne, men det motiverar ju inte den här prisskillnaden på 500 euro.
Så där försöker tydligen flygbolagen att liksom pressa olika slags kunder på olika mycket pengar. Rior och rabatter kan också ses som en slags prisdiskriminering. Så att här så kan du ju tänka dig att de här företagen inser att här ska jag nu sälja någon slags lakan och tecken. Och jag vet att det finns människor där ute i Åbo som egentligen har en väldigt hög betalningsvilja för det här. Men det finns också de som inte är beredda att betala så mycket. Men tänk om jag då vissa dagar under året så ger jag den här jätterean. Och då vet jag att okej, då kommer den dagen kanske att locka till sig alla de här som egentligen har väldigt låg betalningsvilja. Men jag fångar dem liksom just den här dagen. Eller någon slags rabattsystem här. Jag kan tänka att vissa har en hög betalningsvilja för toapapper. Andra har en mycket lägre. Så hur ska jag kunna separera de två? Jo, till exempel kan jag sätta in en annons. Typ att om du samlar in, klipper ut 200 sådana här rabattkuponger ur tidningarna. Och så tar du med dig de kupongerna till affären. Då får du handla toapapper för halva priset. Så att den som orkar sitta, klippa de här annonserna, 200 stycken. Det tyder på att den människan har inte så mycket pengar att betala det här med, va? Så att om du har en väldigt, väldigt hög betalningsvilja så kommer du inte orka satsa den tiden på att samla de här kupongerna. Så att det är ett sätt att separera grupperna. Eller så gör man helt enkelt någon slags regel här. Studenter får köpa lunch för 4 euro. Lärare får betala 8 euro. Exakt samma lunch, men jag betalar dubbelt så mycket som du. Så att om vi nu tänker på hur det här påverkar företagen och kunderna, så borde det ju vara bra för företaget. Så att du får liksom ytterligare en chans här att tjäna pengar. Så på flyget här så får den här tjejen betala mycket mer för biljetten än den här tjejen. Just för att vi gissar att det är någonting med den här kvinnan som gör att hon inte är så priskänslig. Hon är redo att egentligen betala mycket mer. Den här har en lägre betalningsvilja. Så att vi kommer liksom undan det här problemet att om vi vill sälja mer så måste vi sänka priset för alla kunder. Nu låter vi den här kvinnan betala högt pris. Sen utökar vi mängden så att den här tjejen får. Men den första kvinnan betalar samma pris som tidigare, va? Sen finns det olika typer av prisdiskriminering. Så man brukar prata om perfekt prisdiskriminering. Då ska du som företagare då titta på alla dina kunder. Och sen ska du liksom klämma ur det absolut maximala ur varje enskild person. Så det betyder ju att du ska ha koll på exakt deras betalningsvilja. Och så får folk betala just den betalningsviljan. Så det är ju liksom det ultimata för dig som företagare. Du liksom snor dem på allt deras konsumentöverskott. Men vi ska kika på ett annat slags prisdiskriminering som kallas för prisdiskriminering av tredje graden. Storyn igen här då bara. Mycket eller lite. Monopolisten kan välja exakt var på efterfrågekurvan vi vill ligga. Så i punkten A, svindyrt säljer du. 10 euro per enhet gör att du bara säljer lite grann, 5 stycken. Så dina totala intäkter här blir 50 euro. Lägger du punkten B, okej, då säljer du ju mer. Men du gör det ju enbart tack vare att du har gått ner i prisen. Så i punkten B så drar du in 56 euro. Så att där har vi den där mängdeffekten kontra priseffekten. Men tänk om vi kan ligga i bägge punkterna samtidigt i princip. Så att de här 5 första enheterna, om vi säljer dem till de här som har en väldigt hög betalningsvilja, de får betala 10 euro. Sen fortsätter vi och säljer de här enheterna mellan 5 och 8.
De tre enheterna säljer vi för 7 euro. Då ser du att dina totala intäkter har stigit. Så om vi då ska fundera lite på hur den här prisdiskrimineringen påverkar samhället och olika delgrupper, så kan ju man för första kan man ju säga att det kan vara bra för samhället, va? Just för att vi utökar handeln. Vi stoppar inte vid att sälja bara 5 enheter, utan vi kan gå vidare och sälja mer. Så monopolisten, det som var faran med det, är ju att man just håller tillbaka handeln. Det skapar en ineffektivitet. Men om monopolisten i själva verket prisdiskriminerar, så behöver ju den människan inte minska handeln egentligen. Så företaget i sig gynnas ju också av det här. Möjligheten att sätta olika priser är ju alltid bra. Om det skulle visa sig att det inte funkar, så kan man ju alltid gå tillbaka till att sätta samma pris. Så den här chansen kan åtminstone inte försämra för företaget. Sen är det ju bra för vissa konsumenter. Tänk de som har låga betalningsviljor. Den här skolflickan. Hon fick ju faktiskt köpa en flygbiljett tack vare att företaget nu prisdiskriminerade. Det hade hon inte fått om företaget hade hållit tillbaka mängden extremt för att sätta ett superhögt pris. Däremot kan det ju också vara lite dåligt för vissa. Tänk dig affärskvinnan. Om nu företaget verkligen listar ut hennes betalningsvilja och fattar att hon egentligen är redo att betala mycket, så kommer ju hon få betala ett mycket högre pris än tidigare, va? Här kan du verkligen åka dit på att betala din sanna betalningsvilja. Så att det kan vara bra för vissa konsumenter, sämre för andra. Så, om du nu ska prisdiskriminera som monopolist, vad måste liksom vara uppfyllt här? För det första så måste du ju ha monopol. Tänk dig om det skulle vara fullständig konkurrens. Du slåss mot 1 miljon veteodlare. Och så bestämmer du för att okej, priset på vete i världen är 4 euro, men som handlar hos mig ska betala 7 euro. Det funkar ju inte såklart. Då kommer ingen man fortsätta att köpa hos dig. Då går de bara till alla andra veteföretag i världen. Va? Så du måste kunna påverka priset utan att alla bara drar. Sen får det inte heller vara så att folk kan handla den här varan vidare. Va? Så säger Åbo Akademi eller den här Gaddo-restaurangen. De prisdiskriminerar ju. Så att studenter betalar mindre än lärare. Men tänk vad som skulle hända om du går och köper en lunch. Billig lunch. Sen går och säljer den vidare till mig. Och du kanske ger mig ett lite bättre pris än vad jag skulle betala från Gaddo. Det innebär att du gör ju en omedelbar vinst. Du köper billigt, säljer dyrare till mig. Och jag gör ju också en vinst. Det blir billigare att handla av dig än att gå till restaurangen. Så om alla gör det här arbitraget, så kommer ju inte Gaddo kunna upprätthålla den här prisskillnaderna. Det kommer liksom vara omöjligt för dem. Det finns inte en jäkla lärare som kommer att handla på Gaddo, om de nu kan handla billigt av dig. Så att, jag vet, i Stockholm här så försökte de att ha sån här prisdiskriminering i tågbiljetterna. Va? Kanske hela Sverige till och med. Så att de införde att priset på en biljett bestäms av vilken tid på dagen som du köper biljetten. Så att handlar du mitt på dagen så är det billigt. Handlar du framåt rusningstid så är det svindyrt. Men det där ledde ju till att studenter framförallt flockades ju på de här tågstationerna. Och så pumpar man in pengar och köper de här biljetterna. Enkelresa till Uppsala. Den köper jag mitt på dagen. Och sen framåt 4-5 tiden på eftermiddagen så går jag bara till perrongen. Va? Står och säljer de här biljetterna till de som ska åka hem. Så att då säljer man ju då lite billigare än de betalar om de stoppar in pengarna i automaten. Så den här arbitrage-möjligheten gjorde att
det här tågbolaget var tvungen att lägga ner det här försöket, för det gick inte att upprätthålla prisskillnaderna. Sen kanske det allra jäkligaste, det är ju att du måste faktiskt lista ut hur folks betalningsvilja ser ut. Så på något sätt så har ju du då listat ut att den här kvinnan har en högre betalningsvilja än den här. Och du vet också att då lärarna har en högre betalningsvilja än studenterna. Men vad är det egentligen som säger att det är så? Det skulle kunna vara att den här tjejen klär sig liksom som den här andra. Då kommer ju hon få betala ett lågt pris också. Så att i praktiken så kanske det inte är så lätt att gissa hur mycket folk egentligen är villiga att betala. Och här ett extra problem är ju att det ofta ses liksom som otroligt oetiskt och till och med olagligt. Som här i Disneyland där i Frankrike, va? Så säger de att det finns ett sånt här semesterpaket där fransmän får betala 1300 euro. Tyskar måste betala 2,4. Så att det här är ett försök att prisdiskriminera. Disneyland vill öka sina vinster ytterligare. De tror att tyskar som åker till Frankrike, de har verkligen pengar. De är redo att pröjsa mycket. Otroligt okänsliga för prishöjningar. Medan lokalbefolkningen, de är inte riktigt lika, har inte riktigt lika hög betalningsvilja. Alltså sätter man olika priser på de här grupperna. Men sticker liksom i ögonen. Så att inte tillåtet att behandla de här människorna olika. Men det de skulle kunna göra för att liksom kringgå den här lagen, det är ju att man inför ett rabattsystem till exempel. Som man har i franska tidningar. Så att den som klipper ut de här biljetterna, de får komma och betala mycket mindre. Det är ett sätt att kringgå den här lagen.